på polisen. Ja, det är upplopp. Är det så vi ska sitta, Danne? Jag glömde dem. Jag trodde i alla fall att Micke kunde liksom som är huligan. What? Hemmapremiär. Nu stänger polisen öppna huset. Kan du titta på vad fan som står på er? Det är Brottby. Och så har en röd rösten nu. Orange. Ja. Det är väl Brottby. Nu tänder de en till. Vita och gröna. Är inte det Brottby? Moist tror jag. Och råbytarbänken. Det luktar gott. Krut luktar gott. Filmar du det? Det är så gek is.